Sverige är väldigt jämställt faktiskt. Vi såg inte minst förra sommaren när vi åkte mycket båt. Jag såg massor av båtar där det var hon som stod vid rodret och la till. Och han som sprang omkring med tampar och fänder. Nej, jag skojar! Den allra vanligaste frågan jag får på mitt jobb det är ju: jobbar du här? Jag har alltså 5,5 års akademiska studier. 330 000 i studieskulder. Jobbar du här? Jag? Nej, jag bara älskar att ställa saker i alfabetisk ordning. Vi är ett gäng som träffas här på torsdagar. Så att jag livnär mig själv med att spela ett typiskt halvfinskt instrument som heter strupflöjt. Och jag står på plattan då. Och jag tänkte bjuda på ett litet smakprov nu innan jag går. Ska bara förbereda lite, ska vi se. Så, ja, det är 45 minuter längre än den låten.